I A-uppgiften så är frågan vilken poäng ger tiden 4 minuter och 10 sekunder. Och en minut innehåller ju 60 sekunder, så 4 multiplicerat med 60, det är 240 sekunder. Sen har jag 10 sekunder till, så tiden är lika med 250 sekunder. Så jag sätter in 250 istället för t i uttrycket, eller då får jag 250 här då, är lika med 0,03768, parentes 480 minus 250 upphöjt till 1,85. Och om jag beräknar det här på miniräknaren så får jag det till 882 poäng. Och jag gör likadant i B-uppgiften. Då vet jag att tiden är 4 minuter och 20 sekunder. 1 minut och 60 sekunder. Så 60 gånger 4, det är 240 plus 20, det är 260 sekunder. Så P 260. Så får jag 0,03768. Parentes 480 minus 260 upphöjt till 1,85. Och det här då, när jag avrundar det så får jag det till 812 poäng. Och den här C-uppgiften, den är ju lite intressant. Så här är det 1000 poäng som är frågan. Vilken tid ska jag springa på för att få 1000 poäng? Så då sätter jag 1000 poäng, 1000, lika med 0,03768, 480 minus tiden som är t upphöjt till 1,85. Och det jag gör då, det är att jag tar och dividerar båda sidor med 0,03768. Så jag får alltså då 480 minus t upphöjt till 1,85 är lika med 1000 dividerat med 0,03768. Och så sen så upphöjer jag både vänster och höger led med 1 genom 1,85. Då får jag följande, då får jag 480 minus t är lika med parentes 1000 dividerat med 0,03768 upphöjt till 1 genom 1,85. Och det här, om jag gör den här beräkningen, så får jag den till 246,2. 246,2. Och sedan då så adderar jag t på båda sidor och subtraherar med 246,2. Så får jag att t är lika med 480 subtraherat med 246,2. Och då får jag det här till 233,8 sekunder. Så det är den tid man måste springa på. Och 233,8 sekunder, det är 3 minuter och 53,8 sekunder. Sådär.